Hallå och välkomna till Lunchklubben den 20 september 2023. Välkommen Öystein som vanligt. Vi har uppmärksammat ett par saker. Det här dök upp nu från Riksrevisionen. Den myndighet som kanske är den värdefullaste vi har. Som ska granska olika politiska beslut och tjänstemannabeslut för övrigt. Och de säger i en ny rapport då, som släpptes igår, de riktar väldigt hård kritik mot den tidigare rödgröna regeringen och deras hantering av det så stabila svenska elsystemet som vi hade innan. Som vi hade, ja, precis. Ja. Och det har att göra med ett par beslut, vi kommer att gå igenom några av dem, som den förra regeringen genomförde. Och man kan i förbifarten också nämna att Elsa Widding, som kan de här frågorna långt bättre än vad vi gör, hon har kört två stycken riksdagsseminarier som finns att se på både Frihetsnytts webb-tv och YouTube i just de här energifrågorna. Och hon tar stöd då bland annat av professor Jan Blomgren, som vi haft äran att ha med på en sändning tidigare på ett av våra program. Så man inleder med liksom att konstatera det är staten som har ansvaret för elsystemet och att det fungerar och att det byggs ut när det finns behov. Vad ska vi ta mer? Du har uppe hela rapporten som är länkad ifrån Samnytt, kan man hitta originalrapporten på 133 sidor. Samnytt, ja. Jag kan börja med att läsa den innan till, ja. Från början till slut. Då. Det kommer, ja. Programmet vara klart om en och en halv timme. Nej. Nej, men den, vi kan ju länka i alla fall till riksrevisionen.se, deras hemsida. Där kan man sen klicka sig vidare till om man vill tanka ner rapporten på 133 sidor. Ja. Absolut. Det är en svidande kritik, skriver i alla fall Samnytt här också. Mm. Det är väl kanske deras ord, men de tror jag på. Annars kan man bilda sin egen uppfattning om vilket mått av kritik man ska anse att det är. Det är ointressant, utan de sätter tummen på problematiken. Va? Att man det, alltså, i min värld så bottnar det här i, på något sätt, det bottnar i inkompetens och korruption. Mm. Alltså, Det finns krafter som vill att vi ska ha kaos i elsystemet. Mm. Det kan ju vara de som säljer de här alternativen. Kanske är de som exempelvis investerar i vindkraft. Kineserna skulle kunna vara så. Det är spekulation, ja. Visst. Men vad ska man tro när man har då ett fungerande och kraftfullt och i bra balans elsystem? Det här är som du sa, Jan Blomgren, ja, professor. Blomgren. Han har ju förklarat det här väldigt bra, vad som krävs. Va? Det räcker inte med att ha 2-3 vindsnurror som eller 200-300 som snurrar när det blåser. Du måste ha ett permanent flöde i det hela, en kraftfull, kan man säga, bas. Och dit hör ju då exempelvis vattenkraften som är planerbar, men också då, det är egentligen bara den och kärnkraften då, och såklart oljeeldade kraftverk och liknande. Va? Du sätter på dem när du behöver, men du kan inte sätta på vinden, du kan inte sätta på solen heller, va? När det behövs ström. Och det förklarar Jan Blomgren väldigt, väldigt bra hur just den här biten av elsystemet fungerar. Det man har gjort i Sverige, va, det är att nedmontera, va? Sist var det Karlshamnsverket, tror jag, som man sålde då. Sen fick man köpa tillbaka det, för det var ett skyhöga elpriser. Va? Det är ett sånt verk som man kan ha balansera upp, va? När inte den andra kraften räcker till. Va? Det gör den ju inte när man nedmonterat även all kärnkraft. Va? Det här handlar om inkompetens. Man ska sammanfatta det två ord i min värld. Jag har inte läst hela rapporten på 133 sidor. Va? Det handlar om inkompetens och korruption. Därför har vi hamnat där. Som med utvecklingen i Sverige i övrigt också. Mm. Ursäkta. Vi lovade ju nu att ta något exempel, och då beskriver Riksrevisionen här, det är ett citat som finns då, att flera beslut har fått väldigt negativa konsekvenser, och ett exempel då är höjningen av effektskatten 2015 som Magdalena Andersson fick igenom.
Och det ledde omedelbart till att man stängde fyra reaktorer på kärnkraftsområdet och la ner dem. Och vad vi fick då, det var den här instabiliteten som du pratar om och skenande priser givetvis, va? Mm. En annat exempel är höjningen av energi- och koldioxidskatten för fjärrvärmeanläggningar då, till exempel som bränner sopor, gas eller olja. Det ledde till att flera av sådana produktionsanläggningar också lades ner och spädde på det här problemet med effektbrist där den behövs, va? Där det finns stora städer eller tunga industrier som ju västvärlden håller på att reglera bort, va, genom det här klimathysterin. Men man ska kanske lägga till det också, det här med planerbar energi. Alltså det handlar om, va, det är ju framförallt vinterhalvåret skulle jag säga. Mm. Det är alltså, man kan tycka så här, ja, behovet av energi är ungefär över dygnet ganska lika under större delen av året, va? Vår, sommar och höst, va, kan man säga. Men vintern smäller det till, va? Då bara rasslar det till överallt. Och ja, det är behovet av uppvärmning som blir enormt plötsligt, va? Om det blir en järnvinter. Och har man då inte marginaler, du kan koppla in då de här planerbara då, i tillräckligt stor utsträckning, va, vattenkraft, men framförallt då kärnkraft, va, som har enorm kapacitet utifrån så att säga sina anläggningar i jämförelse med någonting annat. Va? Mm. Då har du då ett stabilt elpris och du har framförallt så har du då man slipper koppla bort kanske då en del av Sverige för att spara, för att strömmen inte räcker till. Men det har ju de gjort. De har ju lagt ner det här. Till och med en del sådana här kondenskraftverk eller vad det kallas för, och oljekraftverk, va, som Karlshamnsverket, som man nu har tvungen att köpa tillbaka tydligen. Man insåg att, men vänta nu i efterhand, oj, det här vart ju inte bra. Alltså, och där har du inkompetensen, va? Ja. I andra... Och här, just det du nämner, här går Riksrevisionen till hårt angrepp mot de här bristande konsekvensanalyserna. Det vill säga, och nu, det kommer man nu att föreslå, att man kommer att kräva det nu framöver, att det måste göras en konsekvensanalys i samband med att man fattar politiska beslut om sådana här kortsiktiga och bristfälliga... När man bestämmer sig för att sälja Karlshamnsverket, var det någon som sa, titta vad som händer då? Nej. Nej. Det där har du inkompetensen, va? Ja. De lyfter sina feta löner, va? Men de tycker inte om att göra rätt för sig. De tycker inte om. Och dessutom, alltså de här kraven på de här analyserna som du säger, va? Konsekvensanalyser, va? Men även riskanalyser. Ja. De finns via myndigheter. Alltså tillsynsmyndigheter, så finns de redan krav på mot andra verk, exempelvis då som det vi pratar om nu med energiområdet, va? Men de används inte alltid. Nej. Och då kan man säga, då blir det ett väldigt trubbigt verktyg, va? Man vill prata om en uddlös eller en papperstiger. Man har regler som ingen behöver följa, för om man inte följer dem så händer ingenting. I värsta fall kan ju de kanske bli av med sitt jobb, va? Men förmodligen blir det så att det är skattebetalarna som får betala konsekvenserna istället utav felaktiga beslut genom höjda exempelvis elpriser. Va? Ja. Och det går rakt ner i fickorna då på de som producerar de icke-lönsamma energiformerna som exempelvis vindkraft. Va? Så det är ett stort jävla bedrägeri mot folket på grund av att folk, ledande folk, makthavare, skor sig själva, men det ställs inga krav på att de ska leva upp till att faktiskt göra det bästa för folket. De gör det bästa för sig själv, och då, därför är den här rapporten intressant. Och det är ju så att Riksrevisionen, ingen glömmer väl utav som är lite grann till åren, va? Vad heter hon? Alenius, som ju ser känd då för enormt mycket svidande rapporter, va? Hon var den bästa riksrevisor vi har haft, här med fasen. Men hon var en klar auktoritet, va? Och jag vet inte hur nuvarande revisionen, men den här rapporten är i alla fall ett tecken på att de fortfarande, de har inte tappat all sin vad ska man kalla det för, auktoritet och självständighet tydligen. Men annars är det så att de utses ju ofta, allt det här som domstolar, utav regeringen. Man kritiserar inte den som föder den, va? Nej. Och i själva verket så är det ju skattebetalarna. Men så det här är intressant att de har kommit med det här, tycker jag. Det är väldigt intressant till och med.
Jag ska ta reda på lite mer om riksrevisorn här. Hon heter Helena Lindberg i Dagens Läge. Den du talar om heter Inga-Britt Arrhenius, Just det. har jag för mig. Och det här är intressant. Sen finns det andra som i det här sammanhanget är väldigt kunniga. Som, bland annat fanns det en artikel idag också om det här med att man ska uppnå fossilfritt, va? Agenda 2030. Det är en fullständig utopi. Det finns ja, det... inte. Alltså ett vindkraftverk är långt ifrån fossilfritt. Det går åt enorma mängder fossila och andra viktiga jordartsmetaller och annat för att tillverka de här grejerna. De innehåller flera ton oljor bland annat när de är i drift. Ja, och så har vi det här som vi har tjatat om, PFAS i vingarna, mikroplaster som är jättefarliga för miljön. Ja. Märk väl att de inte, alltså koldioxidavtrycket kan ju diskuteras hur mycket det är för vindkraft. Men det och så, jag menar, jag ser dagligen nu transportbilar och annat, kommunala bilar. Ja. 100% fossilfri transport står det på dem. Det är fullständig lögn. Ja, det är verkligen. Det är det som är så förfärligt, att man, att för varje dag som går, va, man läser mainstream media som rapporterar det förträffliga i våra myndigheters olika beslut och liknande. Va. Ingen kritik alls framförs. Va. Och det är ett sätt att lura sitt eget folk. Va. Jag tycker det är så fasansfullt att det kan få fortgå så jävla länge. De har byggt upp ett system som bygger på penatism och svåger politik och liknande, va? Och ja, korruption som är ganska vattentätt för makthavarna, va? Mm. Det är svårt att komma åt. Många säger så här, ja, men gå med i ett lokalt politiskt parti, va? Sen skriver du motioner, kan det påverka? Nej, det funkar inte så. Det funkar inte alls så. Det funkar precis tvärtom. Det är den värsta vägen man kan gå, va? Mm. Men därför är den här rapporten bra ändå, att det finns någon enda så att säga instans i Sverige, va? Jag vet inte ens om det är en myndighet, det här med riksrevisionen, ja, kanske då, är, men det är det ju, de räknas dit och ja. Deras uppgift är ju så att säga att granska andra, ja, som har, ja, att de gör korrekt, va? Och jag menar, alla vet ju, som har drivit ett företag, man måste ha en revisor som säger ajabaja, så där får du inte göra. Nej. Du får inte lägga momsen där, du får inte lägga din arbetsgivaravgift på det kontot och så vidare. För att styra upp så att det går korrekt till. Och sen ska, om du har ett större företag, då är det en styrelse som ska få liksom revisornas godkännande, va? För vad de har under ett bokföringsår. Så det är ju Riksrevisionens uppgift. Och den verkar de sköta hyfsat bra, va? Och det måste jag säga är glädjande. Det är glädjande, va? Men frågan är också så här. Med tanke på den korruption som är och vad ska man säga, den utav våra politiska makthavares negligering utav gällande regler, att följa då de så kallade rekommendationerna. Vad jag vet, så har Riksrevisionen, de har inte det mandatet att kräva, utan de kommer säga rekommendera. Exakt. Politikerna är ju jävligt duktiga på att säga att vi har något typ så här, formulerar man sig. Vi har noterat vad Riksrevisionen säger och vi kommer att överväga att ta med det i vår framtida verksamhetsplan och liknande, va. Men ingenting med att man måste göra det, va. Det är det som är det jävliga. Mm. Att hitta kritik, va? Det kan vara svida tillräckligt mycket hos en del, va? Men egentligen så skiter ju våra politiker det. Magdalena Andersson, som har varit en av bovarna här, hon skiter ju det. Hon gläds åt höjda siffror, va? För att folket är lite blåsta, i min värld i alla fall, som fortsätter att rösta upp henne som populär makthavare. Hon har förstört halva Sverige tillsammans med många andra, Reinfeldt, Bildt. Håller vi på med sittande regering, de Ulf Kristersson och hans lakejer. Mm. Det här måste man genomskåda, va? För det är i bottnar i det, för att få en förändring. Mm. Fattar man inte det, så menar men det är ett fall framåt. Det är bra att de fortfarande tycks ha sin självständighet, Riksrevisionen. Det kan jag tycka. Men jag vill se också. Vi får bevaka det här. Ja. Vad blir åtgärden? Vad är kommentaren? Ja, alltså, jag ställer mitt enda hopp till numera partilösa riksdagsledamoten Elsa Widling, som ju som sagt vi nämnde i inledningen, att hon tar fasta på det här och
gör interpellationer eller motioner som de måste i riksdagen ta ställning till. Och, då, och så ska det här publiceras, va? Så att, titta här nu. De som sitter vid makten förstår inte den här problematiken. Rösta inte på dem, svenska folket. Rösta inte på de sittande partierna, något av dem. Jag går rakt över. 8 stycken, de är väl. Ja, det är precis som du säger, Håkan. Och det handlar ju om att, det kallar man för på fackspråk ibland, att följa upp, va? Uppföljning av verksamheten. Och det borde svenska folket ägna sig åt, som har röstat fram sina så kallade partier då, som sitter och bestämmer och förstör Sverige. Mm. Säg bara det. Följ upp vad de gör. Titta på, läs deras partiprogram, det de påstår att det här står vi för. Följ upp dem med resultat. Det är ett ganska stort jobb. Det krävs research. Vi har ju tack och lov inom knapptryckarna har vi en kille som heter Stefan som går igenom lite av riksdagsbeslut och andra förslag och så vidare. Just det. Sammanfattar dem och skickar dem runt till oss närmast sörjande inom knapptryckarna. Och han gör ett fantastiskt jobb, så det vill jag passa på att berömma honom för att det här är, det sprutar ut byråkratiska dokument. Det finns ingen brist på det. Sen på, ovanpå det så har vi allt som dynga som kommer från EU och EU-kommissionen och parlamentet där nere. Det är en fullständigt galna grejer. Nu ska man tvångsisolera hus i Sverige till exempel för miljonbelopp för att man ska nå en viss... Ja, det gäller hela EU alltså. Ja. Det gäller även Danmark, och det kan göra att folk får gå från hus och hem för att man ska få ner energikostnader, va? Och, ja. Och det är väl fungerande hem. Men ja, det här med alltså byggnormer, ja, inte... och liknande, de har ju utvecklats genom åren, va, beroende på att det finns ny teknik, va. För början hade man englasfönster, så hade man ibland ett tillsatsfönster på insidan, va. Sen kom tvåglas, sen kom treglas, sen kom treglas med gas i, argongas i och så vidare, va. Allt, men gamla hus, jag bor i ett hus som är byggt 1900. Mm. Exempelvis, det är ett stenhus, va? Nu har man bytt ut fönstren en gång till tvåglas, va? Men jag ger mig fasen på att det kommer också drabbas, va? Och det är för att krossa folk, så köper bankerna tillbaka husen och hyr dem ut istället. Det här är ett sätt då att få folk där med 15 minuters städer. De ska vara löneslavar, de får vara tacksamma för det de får, de får hyra tillbaka vare sig bil eller hus eller liknande, va? Det är lite från ämnet då idag, men det här hänger ihop, va? Därför måste man som medborgare följa upp politikerna. Och som du sa, jag sätter också min tilltro till Elsa Widding. Hon har fattat det här med den här energifrågan. Hon kommer säkert att lägga motioner, jag är övertygad om det. Vad ska då folket göra då? De ska studera hur varje riksdagsledamot, i alla fall deras egna, som de har röstat på, hur ställer sig de till motionen? Hon skulle kunna krossa hela systemet vad gäller energifrågan genom att lägga de rätta motionerna om hur vi ska förhålla oss då till framtida trygghet i energisystemet, i energiförsörjningen. Mm. Och då ser man vilka som är mutade eller inte. De säger att nej, det tycker inte vi. Vi ska fortsätta ha otrygghet och på vintertid astronomiska, i värsta fall, höga elkostnader. Då kan man följa upp det, va? Och sen kan man tänka så här, aldrig mer röstar jag på det partiet. Skriv insändare, skriv mejl till dina politiker. Ingen kan göra allt, men alla kan göra något. Mm. Jag säger så här, om Vänsterpartiet skulle fatta den här frågan och gå på Elsa Widings linje, då skulle jag rösta på dem. Ja, samma här. Vi har en politisk vilde där också, va? Så att det kallas för vilde, va? Men man kan säga, man skulle lika kunna kalla dem för att de står folket närmast, de som har lämnat sitt parti med sitt... Vi kommer ju naturligtvis, om det kommer en sån här motion, kommer vi lägga ut en förenklad fråga på tryck och tryck och på knapptryckarna.se där vi ser, och det är roliga med de här gallupundersökningarna som vi gör på knapptryckarna, vi frågar folket, det är anmärkningsvärda, ska jag säga, det är att alltid blir folkets röst tvärt emot riksdagsbeslutet. Alltid. Ja, det är. Och då kan man ju ställa sig frågan vad vi har för demokrati egentligen med det representativa systemet. Ja, vad var för system? Det är en annan fråga som vi har pratat om många gånger. Så där är jag. Men vad säger du, Öystein? Vi fick med en liten sammanfattning på det här i alla fall.
Ja, men jag tycker det. Jag hoppas det. Det får våra tittare säga. De kan skriva i kommentarsfältet att det här var den värsta genomgången vi någonsin varit med om. Va? Men det tror jag inte de skriver. Men är det så, då kan vi läsa rapporten på 133 sidor. Va? Sen kan de idag skriva en egen sammanfattning om det skulle vara så. Nej, Ja. vi har väldigt trevliga följare som tittar Oh, på ja. våra program. Va? Så att, vi gör så gott vi kan. Det här är vad vi presterar idag då, med anledning av den här Riksrevisionens rapport. Och ni som är nya till Lunchklubbens program, tryck gärna på prenumerera-knappen och lämna gärna en tumme upp om ni är på Swebtube, Rumble eller YouTube. Spelar ingen roll, det finns tummar där att trycka på. Ja. Så gör det, för det hjälper en sån här kanal att växa. Ja. Det är algoritmisk styrning av tittarsiffror. Va? Så att, antalet prenumeranter är ju det viktigaste. Och det är gratis, så det är bara att trycka på knappen. Ja, det är jättegratis. Så. Väldigt gratis. Okej, Öystein, vi säger tack till publiken och tack till dig och mig, så hörs vi i rutan igen. Vi tackar varandra, vi tackar publiken. Tack, ha det gott. Samma, hej.